Bilden vi så graferna till y är lika med 3 minus x och y är lika med x plus 1. Okej. Två grafer där. Använd bilden och lös följande ekvationer. Grafisk 3 minus x är lika med 0. Grafisk bara. Det betyder att y är lika med 0. Sen har vi minus där. Minus x. Det betyder att den går ner. Alltså börjar det från 3. Sen går den ner. Så det betyder den här punkten vi pratar om. Så för a har vi x är lika med 3. Sen, ni ser direkt här också i den här ekvationen. Okej, men vi måste göra det med grafisk. Och i b, x plus 1 är lika med 0. Då har vi den där punkten. Så har vi x är lika med negativ 1. Och 3 minus x är lika med x plus 1. Alltså de är lika där. Så ska vi titta. De är lika när de träffar. När de korsar varandra då är de lika. Så x är lika med 1.